Salah, Raya, Timmy, Cole, Patterson, Nathan, Undia, Nittisana. Men här är minnesfält nummer. Ni vet om det. Just det, ja. Gör min egen YouTube-vlogg-kanal, Suki under Sofia. Just det. Men nu är det dags i fredagsmusik nu. Ja, just det. Nu börjar med låten heter. Just det. Ja. Låten heter Nothing's gonna stop me now. Just det. Ja, det här är min bästa favoritlåt. Det är våra favorit här nu. Just det. Ja. Jo, artisten heter The Smartna Fox. Just det. Ja. Det älskar jag om favorit. Favoritfilmlåt. Just det. Jag kan bara säga Ulla-Bellas låt om det här för länge sedan var det. Just det. Men nu ska jag fortsätta om är på spellista. Just det. Till min album här nu. Just det. Nu blir det extra nummer 5. Just det. Spellista, Spotify och YouTube. Det är också fortsätta spellista. Det är nytt album till min Spotify, Suki och Sofia. Just det. Det är olika bra låtarna in på här listan. Just det. Ja. Innan jag spelar upp, då måste ni göra skriva. Då ska ni göra prenumerera med kanal, lacka, skicka alla länkar studio till mig. Just det. Med att sådana ska ha till mig. Ja, det är jättebra för det. Ja. Och skriva kommentera om här videon och här låter det också. Ja, det är bra. Det är jättebra för det. Ja. Nu blir det dags låt här nu, ska jag säga idag. Just det. Ja. Jo, det vill säga att sista kommentera, ni kan skriva, jag vill vidare med här livet, nu snälla, mitt hem. Just det. Och ett till nytt kärlek jag också vidare. Samma sak. Just det. Ja. Nu har jag lovat min tjej, flickvän Karin Alinder. Karin vill ringdagen, sms-dagen, ikväll. Klubbsatt 1 också. Det har vi pratat om idag. Just det. Lite stund så. Sen kommer ännu mer grupper på söndagen. Just det. Det är jättebra. Ja. Ni vill alla Djurgårdens röda laget, ni kan söka min YouTube-namn. Det är Timmys
videokanal Suki och Sofia. Alltid min, mitt namn ni kan söka på YouTube då. Just det. Det är jättebra. Och ett till. Jag älskar mina tittarna nu för er. Det är bra. Jag älskar er allihopa för er nya vänner. Och ett till. Jag älskar dig, våra min älskling Karin Alinder. Det här mitt kärlek nu för det. Ja. Nu kör vi här låten. Stop being down.